Slandje. Romälskare. Mycket rom. Rom Tower igen. Idag ska vi prova två stycken. I whiskyvärlden skulle man kalla dem single casks. Ja. Men nu säger man single barrel selection. Ja. Mm. En rom från Martinique och en från Dominikanska republiken. Yes. Mm. That's it. Det är vad vi ska prova. Och nu ska vi säga Martinique. PX cask matured. Ja, det har blivit intressant. Ja. Hur slår skärrfatet och PX:an är ju söt i sin ton också. Ja, precis. Och så en rom på det liksom. Ja, det här kan bli väldigt intressant. Ja. Kan bli intressant. Finns fortfarande på bolaget. SBS Martinique 2019 PX cask matured. 53%, 1179 kronor. Sen har vi Single Barrel Selection, Dominikanska republiken. Vad var det stor? Madeira Finish. Ja, det här blir intressant. Madeira också söt vin, dessert. Ja, det här blir väldigt intressant. 951 kronor, 50% ABV. Vilket tar först, Madeiran eller? Nej, jag tycker vi kör PX-en. PX-en först. I första glaset. Ja, spännande. Mycket. Martinique först då. Alltså det här var murrigt, ska jag säga. Murrigt, ja. Ja, det första ordet, tänker jag. Jag säger inte sött, jag säger murrigt. Och det är en viss skillnad. Ja, för jag tycker det är en slags... Otroligt vinös ton. Det är en vinös och espresso-ton. Ja, espresso det. Och bränt socker. Ja. Alltså, och det är nästan... Och en jordkällare. Ja, väldigt mycket så här... Rove. Det låter som negativt med sig unkenhet, men det är inte så jag menar. Men det är en rover. Ja, liksom. Rover i en jordkällare, unken. Ja. Det, jag älskar den tonen, så att missuppfatta oss inte. Liksom så här, gamla kläder. Liksom. Ja, men så är det, absolut. Instängt, helt enkelt. Alltså, den doftar ju helt ändå. Ja, jag gillar doften. Man vill knappt smaka på den, för du är rädd att du förstör den intressanta... Dofttonen. Ja, spännande. Ja. Oj, vad annorlunda. Ja, det här är... Sötbitter. Bittermandel. Bittermandel? Ja. Det här är annorlunda. Det här är galet annorlunda. Dr. Pepper som alkohol. Dr. Pepper var du inne på någonting nu. Ja. Där fanns en ton av Dr. Pepper. Ja, det är liksom Dr. Pepper i alkoholform. Det här var jätteannorlunda. Alltså, ja, jag säger blind ska jag inte gissa på en rom. Då ska jag sagt, jag vet inte vad det är för alkohol ska jag sagt då. Nej, exakt. Det är det som... Men så blir det ju allt mer ofta tycker jag med rom. Rom är så spretigt, så att du vet inte vad jag har i glasen nästan. Och doftar det nu så är det en helt annan ton, tycker jag. Då är det liksom någon slags bitter Coca-Cola-ton över det hela. Med massor av tobak. Ja, jag tycker den är helt fantastisk. Ja, ja. Jag måste väl säga det. Jag tycker den är sköta god och jätteintressant. Den är jättekul, men enormt schizofren. Ja, den är helt schizofren. Och det är det jag bara älskar. Ja. Jag tycker den här är superhäftig. Ja. Apelsin, marmelad, urvattnad apelsinmarmelad. Med en hel del av det vita fiskalet som är lite bittert. Ja. Ja. Nej, ja, alltså det är... Superbra. Och liksom så här, vad ska jag säga? Så här, tobaksinrökt lägenhet liksom. Mm. Alltså det låter skitäckligt, men det är liksom trevligt. Vi har bara räknat ut sådana äckliga saker. Liksom. Ja, men den är jättebra. Alltså. Ja, köp det, är skitgott. Nej, men den är det. Vi menar verkligen vad jag säger. Den är jätteintressant, den är jättegod.
Men, och det intressanta i de här tonerna. Ja. Som vi, och alltid när vi pratar kärlek till någonting. Ja. Vi säger, för fan vad sutt. Ja. Det är negativt. Ja. Fast sutt är ju, det ska ju vara något positivt, ja, egentligen, ja, ja, i mänskliga normer. Ja. Sockersutt och allt vad man använder. Men vi pratar unkenhet, vi pratar gamla kläder, vi kan, ja, prata... Och det är helt underbart. Ja, det här var... Det här var Springbankens rom. Ja, liksom. Det var det. Ja, faktiskt. Det är Springbankens rom. Undrar vilket destillerare, det ska jag vilja veta. Som man liksom kan ha lagen. Ja, ska vi gå till Dominikanska republiken då? Ja, jag har svårt att lämna det. Ja, synd om dem som ska efterfölja det här. Liksom. Ja. Nu är det lite mer liksom klassiska romdofter, tycker jag. Fast inte översött. Nej, cykelslang, säger jag återigen. Cykelslang och lite så här... Lite så här fotogentoner liksom, på något sätt. Bränt krut. Ja. Det är liksom att en smällare som alldeles small. Utan, ja, det är bara... Psh! Det är lite explosionsrisker. Ja, det är det. Exakt. Eller rommen. Ja, men precis. Det var något som bara... Psh! Ja. Också jävligt bra. Det här är också en klassrom, för det här är också, det finns så mycket bra, mer intressant än bara sötma. Ja. Den här är ju faktiskt, var det här Martinikken? Nej, det är den Dominikanska republiken. Dominikanska. Den här är att flirta med agrikol. Ja. Absolut, det tycker jag också. För du har en mer konjaksbrandig, ja, ton. Ja, det är mera, det här är mer agrikolaktig, absolut. Och då vi säger det, så säger vi också att den är närmare visken i sin, ja, ton. Jag måste nästan... Det måste... Nu är det en helt annan ton på den första. Nu är det liksom... Vad fan ska jag säga? Vet du vad det doftar för mig? Nej. För det första fikon är det. Ja, det är väldigt mycket dadlar fikon. Och fikon. Dadlar fikon. Ja. Ja. Men så är det också i där det doftar på i ett whiskydestilleri, så öppnar du locket. Mäsken? Ja, så luktar det på, ja, mäsken. Ja. Ja, men alltså den tonen finns där. Ja, bryggeriölen liksom. Ja, och det är bara helt underbart. Ja, den första är så sjuk liksom. Ja. Jättekul. Ja, ja, nej. Det är två fantastiskt bra, ja, rom. Ja. Ja, faktiskt. Jag vet inte om ni ser. Alltså, det är lättare att minnas som man ser bild. SBS. SBS. Och det finns flera olika SBS-er. Ja. Och det är galet bra. Jag måste säga det. Den schizofrena är SBS Martinique. Mm, det är den. Och... PX Cask Matured. Ja. Och den andra heter SBS Dominikanska republiken Madeira Finish. Ja, ja, men ja, toppklass. Ja, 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 faktiskt. Det här är speciellt den första. Det är en av de bättre romar jag dricker. Ja, den så första var så jävla rolig. Ja, den var helt underbar. Ja. Från Rom Tower. Från Rom Tower, ja. Over to you, Whiskey Tower. Ja, precis. Det är så. Slanger.